Men ska du inte äta den här korven? Den är bara som en illustration. Du var inte sugen på sojakorv. Ja, men, det är du som har lovat att äta korv, ingen annan. Har jag lovat? Ja. Värsta, jag har ju testat det här och fått i mig en hel korv plus en första tugga på nästa, men då var jag ju själv. Och det är ju inget som gör sig jättebra i bild. Och inte jag äter ju inte om inte du äter. Den är varm den här. Nej då. Klara, färdiga, gå. Och under de här 8 sekunderna som de kommer få ont i magen på så kommer de också bli mildare och godare människor och få en bättre syn. Kändes det så? Ja, de kunde inte ens prata. Det var ett effektivt sätt att helt enkelt få luftrummet alldeles för sig själv.